Det viktigaste. Ja. Alla har dricka och handdukar och sådär. Ja, jag äter upp allt redan, det är slut. Härligt. Jag har massa chips här. Nu är det bara att tömma. Nej, jag står vid arbetsbordet och kika på er. Men Jon, du sköter spurterna, för det är du mycket bättre än mig på. Jaha. Ja, okej. Okay. Jag försöker. Vilken press. Jag tänkte... Okej, 40 sekunder. Yes, lycka till. Detsamma allihop. Innan vi får uppvärmningen då. Uppvärmning, det är bara att göra första varvet. Ja, exakt. Genom SS. Den är bara att trycka på. Har arbetspuls i 2 timmar nu. Ja. Ja, då ökar vi. Något det är märkligt, alla åker överallt. För mig ser det bra ut. Jag följer Robin, de är överallt och ingenstans. Nu kommer vi göra rätt. Och tänk på att det är burritos, det där racet som inte ligger för långt bak i början. Här har vi hjälm. Ja, det är bra, då är du ju med för att ta en spurt. Ja. Jag kan ta ditt hjul och köra en burit. Ja, då bara inte du tar det för nära, för att då får ju han måste ligga 2,5 meter ifrån dig. Alltså jag tar hans hjul. Ja. Men om du tar en burit och han ligger framför dig, så åker han dit på den. Jaha. Så det vill vi ju inte. Nej. Då måste du ligga 2 meter bakom honom. Eller 2,5 till och med. Är det någon mer som har någon aerohjälm och ska trycka på här första? Yes. Hej genom SS, så ta det bara lugnt. Och det man behöver trycka på lite är ju lite nerför, så att man kan vila i den över här i början. Det här kan man trycka på lite, så är det lite lugnare i takten sen. Då får man föra farten med sig genom gruppen. Jag lägger mig lite längre bak. Det är väldigt bra ut. En liten kick här. Vila. Så är man sig redo för backen som kommer. Kommer vara några som vill gå tidigt för att få tron och tror de kan dra ifrån. Så här skulle jag börja trycka på lite så man får med sig parten i backen. Vart har vi Christer och Johan? Ja, de är framme. Bra Christer där. Jobbar igenom fältet. Jobbar igenom fältet. Fortsätt. Johan lägger 30. Får jag gå för tid? Ja, men gå med i gruppen här, för du kommer ändå få snabb tid när du har din hjälm. Du vill ju gå med i gruppen här fram. Ska jag trycka hjälm i kurvan? Ja, tryck inte än. Tryck på lite. Tryck på. Grymt, Johan. Perfekt.
Nu vill du fram där. Nu trycker du, Johan. Kom igen nu. All in nu, Johan. Nu, Christer. Kom igen nu, Johan. Hjälmen, och så trycker du. Ända in, Johan. Ända in. Du har det här, Johan. Kom igen nu, ända in. Grym. Kom igen, Andreas. Kom igen, Andreas. Kom igen, Johan. Grym. 1-2. Kom igen, Per. Riktigt bra. Ja, 50 tid. Nej, jättekul. Tre tiondelar. Bara återhämtning, återhämtning, rulla, rulla. Lant har tredje bästa tid. Christer, femte bästa tid. Fan, jag får min fang. Ja. Och du kanske andra, det är Lant. För att det, ja, jag ser ju Dorsch med här i listan också. Ja, två för mig. Var det? Och dem. Jag har fyra. Ja, vila, vila, vila. Ny är ju. Ni ser, det kommer rycka sönder och det kommer gå hårt i backen med, kan jag tänka mig, för att man ska bli av med här halva gänget. Nu är det bara återhämtning. Ligga här bak. Robin kommer in, bra. Janne är igång in också. Det går lugnt längst fram. Ja. Tre vattenkilon. Efter krämet är du ikapp, Janne, så tar det lugnt. En sekund kan de andra dra ikapp åt dig. För de vill ju ikapp, så du bara går in i drag. Så nu är ni en stor klunga och sen så är det några eftersläntare. Typ 400 watt hittills. Ja, men nu börjar det lugna sig lite. Då är det framförallt Robin och Mattias som ska gå nu på kombacken. Jag vet inte om jag orkar. Jag ska göra något jag kan. Ha bara ett jämnt tryck istället. Om inte man går för det. Bara så man går med i första gruppen, för den är redan avdelad. Så det är ni som är här fram kommer vara. Och det kommer kanske sållas några till. Det är ett jämntryck nu, för det kan vara några som tappar, för inte du vet. Du behöver inte stressa och bli först, utan bara vara med inne i gruppen. Robin ligger bra, Janne är perfekt. Känner man sig lite osäker på backen så är det bäst att lägga sig lite längre fram inför det branta kommer. Håll 5,5-6 här fram till kurvan och då kanske man får trycka på lite till. 7,5 vart du i front nu, 8. Yes, 9. Då ökar vi på lite. Viktigt fort går det i front nu, 10. Det är 2 stycken som är loss. Ja, men då har vi ingen stress. Vi ligger jättebra, okay, Mattias. Kom igen. Bra, Stelis. Vi har 1, 2, 3, 4 där fram. 5. Det är långt utdraget. Den ena där framme är A-åkare, så han behöver inte ens bry om. Och även... Jämntryck. Det kommer snart plana ut. Bra, Janne. Bra, Jarlstig. Jag
Och Johan är med också. Kom igen Johan. Sök fortsätt lite framåt här. Jag är ute och går lite ut för snart. Sök vila lite nu sen Johan, och så trycker du i backen upp här. Så är du kapp första gruppen. Rycker dig ihop här på restbacken. Det blir en fin liten klunga. Och hela gruppen är tillsammans för att gå lugnt. Så vi är allihopa med. Lycka till längst bak där nu, Lans. Gå med gruppen så kommer du in på jul. Ja. Få lite jämtryck då. De två så går längst fram. De kanske håller på ett av tvåa, men vi kan ju gå på spurten här nu. Vi tar resten av platserna. Har ni lugnt än? Smyger fram längre fram i klungan om ni ligger längst bak. Det räcker med att bara explodera 5-6 sekunder. Nu börjar de trycka på längst fram i gruppen. Gick ju på lite till. Tryck om det sista för att få chansen att blocka era placeringar. Kom igen, bra tryck, bra tryck. Enligt. Vi har två man i topp 10 här nu. Team. Trampa lite grann, trampa lite, för ni kommer komma under 57, så kan ni rulla sen hela vägen ner. Kika på, Christer. Nu går du ner och så vilar du. Nu går du bara ner och vilar. Nej Robin, det är bra. Rulla, rulla. Behöver inte gå upp och trycka. Vila, vila. Vi behöver aldrig trycka den backen. Bara vi går ner. Är det dags för att trycka igen? Nej, jag säger till. Det är inte än. Bron. Ja, du kan gå ner här. Du behöver inte trycka över bron. Bara vila. Vila, vila. Tryck inte. Nu då? Tryck inte. Nej, tryck inte. Nu trycker ni. Tack. Bara ungefär 10-15 sekunder. Ja, det är bra. Det är långt bak, men det gör ingenting. Ja, men du kommer ändå, det kommer gå ihop så här. Det går inte ja, jag tror att det är på det. Du kommer snart. Jag är rätt slut. Ja, vi har en grupp. Det kommer snart en grupp bakom dig här, Johan. Så kan du hänga på. Försöker du vila så mycket som möjligt innan sprinten här nu. Ja. Du behöver bara göra en bra sprint till, så är vi nöjda sen, Johan. Din första sprint då. Nu kommer de här. Nu kommer de. Åker du? Jag ser det, ja, det är bra. Det är bra, du är med Johan. Ja. Bara vila nu. Ser det som fjäder. Ja. Om backen. Mm. Ja, bara in i backen sen så att du bara får vila upp för den. Sen så har vi ju gruset också som man kan slita på en. Du har ingen nytta av fjädern i någon spurt här. Jag tänkte kom. Jag är i alla fall. Jag ska få nästa. Yes. Ja, nu går jag på spurten. Ja. Fin spurt. Bra Janne, ligg där och med i gruppen. Bara tryck inte mer än vad du behöver för att ligga bakom de här.
en bra draft där. Behöver inte göra någonting. Kan gå ner 2,5. 2,2 till och med, ja. Att de inte trycker på gynnar jag. Det är Johan, är det bara... Backen så kommer den framme. För att han ska ta den så lätt som möjligt så är det en liten nedförsbacke innan vänsterkurvan. Eller högerkurvan menar jag. Tryck på lite då när det säger, för då får ni med er farten lite högre in i backen så ni inte behöver slita det heller. Det ser stabilt ut. Ja. Här börjar det då, så kommer det snart gå ner lite. Så här trycker ni på några bara 50-100 watt. Jämt en kort stund så bygger ni fart här nu. Och sen så håller ni bara, det spelar ingen roll om ni kommer först. Det är bara att hålla ett jämnt tryck här nu uppe på backen. Håll 4,5. Ser man att någon kommer om, då trycker ni på lite extra. Men ser ni, ni kommer göra backen fint. Nu är det några som trycker 5, då kan ni gå upp lite. Det gör ingenting att fejda bak i gruppen här. De andra får trycka 5 och ni räcker med. Ser ni, har ni klarat den. Och så är det gäller att vara vaksam över gruset, så är det ju lite trögare. Oavsett vart du är i klungan. Det går bra Robin. Det är lugnt Janne, du behöver inte komma längst fram. Då får du dubbelt. Håll 2,5-3 nu. För nu kommer de andra komma om dig. Så ja, här ligger du bra i klungan. Längre fram vill du inte. Tänk er knappt 10 i klungan, 15. Då har ni något att spela på oavsett vad som händer. Det är bra, Jon. Bra tips. Ja, Robin, gå in där och vila ett tag nu. Ingen stress. Det är myskörning. Förutom någon spanjor som trycker 8,5. Det vet inte vad han gör. Jag vet inte om jag är spanjor som försöker göra någonting, men var iskalla. Jag tror inte vad som händer där. Jag hoppar fram. Det är 3 stycken som försöker komma loss. En dirt. Marshall. De har gått rätt rejält. Och en belgare från Fodre. Switch arm cyclist. Ja. Han trycker på rätt rejält. Ligg bara med i gruppen. Han trycker ju en 440 watt.
uppför. Det låter ju mycket för en B-cyklist, men särskilt med armcykling. Bara mys med. Vänta, ställ inte nu! Jag försöker, Karlbäck. Jag är ganska trött, men jag är nära i alla fall. Jag vill igenom. Robin, testa! Ja. Och så går Johan max för tid om han orkar. Yes. Hård öppning. För lite näring. Ta det bara lugnt, Johan. Var ligger med i gruppen här? Han som ligger längst fram, armcyklisten, är ingenting att bry sig om. Valdäck, eftersom du har en aerohjälm. Jag har en aerohjälm, Valdäck, ja. Men jag tycker inte du ska gå för det går den snabbaste sprinten med den. Jag tror du får automatiskt att klungan höjs. Ja. Du lägger dig inte för långt bak, då får du så långt fram och jobba. Ja. Lägg dig på mitt. Ja, mitt i. Lägg dig på plats 15 eller något. Ja. 14, jag försöker räkna antalet cyklister, det är svårt. För nu börjar de trycka lite här, och då kan man bara gå med i gruppen. Så gå upp nu på 10:e plats, skulle jag föredra. För nu trycker de där fram, en går. Ja, kom. Tryck förbi dem som kör burritos nu. Om ni inte har några tryckare aerohjälm sen så gör ni det om 5 sekunder. Här trycker ni om ni inte har gjort det. Och så bara bomba. Fullt öst. Ja, Mattias, du har det. Du har det. Ända in i Mattias. Bra. Jag ger mig. Ja, fortsätter vi andra och kör. Grymt kört. Återrättning 10 sekunder, sen ett jämnt tryck upp på backen, ni som är kvar. Jag drar för dit och inte att det. Ta det bara lugnt. Bra bryt och val där. Kickar ni på över krönet. Nu Valbäck, kika på 5,5-6 watt över krönet så du får med dig farten till nästa. Och tipset för att få en bra SS är faktiskt att trycka lite hårdare så du kommer upp i 55 här. Tryck på för att få 55. Och så vila 100 watt ungefär utför. Och nu trycker vi lite mer upp på den här och sen har vi kommit rätt i farten. Nu kan vi bara, nu kan man nästan fejda bakåt och känna på runt 5:e till 10:e plats. Du med Andreas. Gick ner för vila över. Nej. Håll 4 watt här nerför så får ni mer farten, 4,5 nu. Ända ner i svackan och då får ni med er farten. De andra dricker det sunda lagas lite och då så glider ni genom fältet uppför. Samma sak nu. 4 watt nu. 4,5. Och så vila. Så slipper ni det jobbiga trampandet uppför över varje backe utan då har ni fått med er farten. Tänker ni bara glida här nu. Thank you.
Nu vill jag ha 4 personbästa här i tätsklungan. Upp och kommer. Så ner med pulsen. Nej, men kör ner med pulsen. Ner med pulsen. Behöver inte trycka mer än 2,5, 2. Hela klungan är trött. Ja, hela klungan är trött. Du behöver se, ni kan gå ner i en vatt så alla vilar för det här som kommer skall. Där, Felix, ligger du bra ner med pulsen. Janne med ligger perfekt. Även jag, Stig. Bara ligg med. Ingen stress. Och har ni något dret så släng av det nu så kan ni få något bra vid målportalen. Har vi någon som känner sig stark? Jag provar. Ja, det känner ni inte starka så ger ni hjärnet i alla fall för att gå med gruppen så långt ni kan. Med jämnare tryck. Tanken i backen här är ju bra fart in i branten. Man trycker på extra och efter högersvängen då går man ner lite i vatt men håller ett jämnt tryck upp för backen. Är vi 4 i tärklungan nu eller? 4 i tärklungan. Jag följer dig. Ja, ser lite, jag ser allihopa. Bra där då. Så. 2 minuter, 1,5 nu då. Killa. Ja. 1,45. Strax tycker vi. Någon vatten vi kan, 1,45. Det är ingen stress än. Det här är bara en liten 3%. Sen går ner på 0%. Och ja, det är där vi bygger fart. Börjar vi öka lite grann. Ja, nu börjar vi trycka ner på. Och nu så trycker vi på lite hårdare i första delen. Tryck 7 watt, 8 watt. Växla ner sen här och så ha en bra spin upp för knixen när det är 13-14. Grymt, Felix. Tryck på. Och nu går ni in på jämnt tryck. Hitta er där ni känner att det här är det jag mäktar med i en minut. 6,5 räknar jag med. Bra snyggt, Felix. Det kommer snart 15 sekunder så kommer jag plana ut. Bra tryck allihopa. Bra, Janne. Bra, Wahlbeck. Återhämta lite. Jag ger dig inte mer än 4,5. Och nu så går vi in till sista. Grymt. Bra där, Felix. Där har du helt rätt att ta din fjäder. Fortsätt tryck. Nu går upp till 6 watt, sista 300. Eller 200 man är. Jag har kämpat nu sista biten. Kom igen, Mattias. Kom igen nu, Cecilis. Tryck 5,5, ta lättare växer och spinn på fortare. 200 kvar. Ända upp nu, Mattias. Det kommer folk bakom. Ja, ni är en jäkla bra gäng. Kom igen nu. Grymt, Mattias. Ta tyskens rygg nu. Kom igen, du tar man. Kom igen nu. Trycker vi sista, Felix. Det är sista du ska göra. Han kommer få vila. Och bara ta rygg. Bara ta rygg. Bara ta rygg. Ta normannens rygg nu, Mattias. Kom igen nu, sista spurten här nu. Ja, du är med nu. Du är med. Ja, vila lite, Felix. Bara hem, trampa ur och sen så gör du tryck här igen. Så du kommer in på hjul. Nu kommer de bakom dig.
Ett par stycken jalstig bland annat. Så det som är här nu. Bygg kvar. Gå i den här gruppen nu, Silis. Jag stig med. Vi kommer att äta in på de fyra framför och sen så är det en liten lucka till nästa gäng. Men vi kommer ta dem också, för det är många som är hungriga här nu. Ni har största gruppen. Ja, Storm är riktigt stark, så han kan dra i kapp ett gäng. Valbäck ligger i sin grupp där. Bra, Janne. Ni är tre stycken i er grupp, så ni kan hjälpas åt att dra upp kapp de här tre. Och sen kommer ni också finna kapp de fem där fram. Följ med dig, Mattias. Ja, Mattias. Nu är du med. Nu är du med. Bra. Ligg på hjul. Kommer snart på en lång supertakt och det gillar vi ju. Nu kickar ni på här på platsen. Kicka på så ni får med er farten över krönet så får ni en längre supertakt. Nu kan ni gå ner supertakt. Ja, du är nere i supertakt. Bara ligg med. Trampa 100 watt, Celi. Ni behöver inte trampa, jag ska börja med. Bara gå in på hjul på dem här nu. Nu har de vilat, så nu ligger ni på hjul på de andra så de får jaga ikapp den lilla gruppen framför. Ja. Ja, jag följer med, Mattias. Ha det lugnt. Titta, Lena, han är het. Du får en här och till, va? Nej, inga mer power-ups nu. Okej. Nu ska ni ner i tunneln och så är det målgång. En av de där fem. Burrito, är det 10 sekunder? 15. Burrito 10. Är det 15, fjärde 15. Så. Jag går för en topp 5 placering nu, ja. Det gör du rätt i. Ja. Bara ligg med här, du kommer fixa det. Det är ju fransvans som ligger 4,4-4,5. Plus det här handcyklister. Ja, så är det handcyklister som ligger på ryggbanan. Är vi täsen vi alltså? Förutom de två? Ja. Yes. Tack. Ja. Oh. Så vila nu, Janne, för du ska göra en jävla bra avslutning. Ja, det vet jag. Du ska spy efter den här sprinten i slutet. Då är jag nöjd. Jag har inga krav. Här, vila uppe nu hela tiden nedför. Ni ska inte göra någonting. Det är ju tummen. Det avgörs i den här sista backen om någon vill göra något.
Och var kylig Valbäck, det kan gå ihop det här. Ja. Det ser ut att ta in. Du har många med dig fram. 20 ungefär. 3. 4. 3 där. Och Valbäck snart. Ja, han är 65 bakom. Var det Johan? Jag är på 64. Är det någon som har en ärohjälm? Nej, jag har en fjäder. Ja, men den är jättebra fjädern att ta i backen upp sen ur vad heter det, tunneln, så att du får vila lite mer än alla andra. Eller på den här joggingbanan. Ja, eller vid joggingbanan. Ja, det kan man också göra. Ta det. Det beror på hur hårt du tycker backen går. Janne är så stark uppe. Ja. Men nerför är rätt onödigt. Ja. Jag tar han i sista om jag inte är slut på första. Det kan ju vara bra vid accelerationen också. Ta med nu Valbäck. Nu går det väldigt fort där i din grupp. Ja, det är nog... Ta han en. Bryt också. Brygger över det här. Valbäck, du är snart i kapp. Det är om 3 sekunder kanske. Fint. Bara följ med nu så du kapp. Det räcker med vad du gör nu så du kapp. Nu i gruppen så kommer bakom ha en mycket högre tempo, så då kommer det automatiskt höjas för er här nu. Så var med och tryck på nu i SZ. För de här kommer bara gå in, om inte de slår av helt förstås. Jag tror av det. 4 stycken med i första, helt fantastiskt. Dirt har bara 3. Vi är ensamma och har 4 stycken. Nu går en engelsman och försöker trycka på. Han trycker 5,5-6 watt. Långt kvar. Svårt kan hålla. Långt kvar. Om jag har en burrito ska jag dra den i upplopp. Dra den i spurten så ingen kan drafta dig. Om du inte har SZ. Ja, nej, det, alltså känner du att det ligger bra till så drar den i vilket fall som helst om du har chans att gå på vinst. Ja, det är många i sätet jag skjuter upp. Ja, det är det jag tänker också, det är farligt. Flera än vad de är. Många får gå ganska långt fram. Om du kommer ganska sent, Celis, och övriga i sätet går lite tidigare, kan du dra på alla andra. Dra den med 400 meter. Ja, lite längre bakifrån då. Ja, se vart du drar den. Drar den upp fram eller långt bak. Den går tvärtom. Farligheten med att stå längst bak och dra den, det är ju om några sticker det fram. För har man så himla långt fram och jobbar sig fram genom frungan. Jag tycker att du ska fokusera på sprinten. Ja, skit. Ja. Jag hade inte ens tryckt min burrito om jag hade spurtat i det här läget. Nej, det är 3 satta kamrater där. Som alla kan spurta. Och du får inte röra på den heller. Nej, jag skiter i den. Det är skönt att bara få se att det går kort också. Det gör jag i alla fall. Är du uppe i tunneln? Nej, inte än. Johan, vilken position är du? Ah, okej. Okay. Ja, 4 stycken död bakom mig. Bryt under det. Försök att gå i någon grupp, Johan. Det är totaltid också. Ja, det är... Mittiden är väl lyckig också, eller är det inte det? Engelsmannen kommer att hålla undan tredjeplatsen för att han drar ifrån så pass hela tiden. Om inte ni börjar öka här. Ni behöver inte vara de som jagar kanske, men... Nej. Om ni inte är jättestarka. Stinga för tidigt. Jag gör farliga lag. Dirt börjar trycka på lite där fram förutom. Det är bra lag för oss som är där framme. Inga bra huvudgubbeller. Det kanske inte är det laget vi slåss. Det var att vi ska ta poäng på en kanske, jag vet inte. Ja, vi har 4 i tatt som gärna vill. Vi vill gärna ha ett bra poäng. Ja, okej. Tappar ju. Men inte om vi bränner den när det är 2 på jaga. Då hjälper vi Dirt. Låt de andra jaga, jag tar gärna ett. Kan man dra oss? Sätt först då. En ärohjälm, ja.
jag vet nog vart, eller? Rätt rött. Ha det lugnt, Janne. Du har en bra spurt. Jämt tryck upp på backen här nu. Det är överilat. Vi kommer få med farten redan här nu om man har tryckt på lite, så kommer man gå igenom. Nu trycker de lite hårdare, 6,5-7 vissa. Kom igen nu. Jämnt tryck. Nu går det igen lite hårdare. Så var med och tryck på. Jag ska inte släppa en till iväg. Bra, jag stick. Stänger den luckan, perfekt. Lugna ner, va? Vi kommer gå för seger. Jag tror de blir diskade båda två där framme. Det här har ni. Nu kommer de trycka på för att komma ikapp de som är där lite framför. Det kommer vara långt utdraget, så nu får man vara vaken här vid löparbanan när det går uppåt. Jag önskar jag vågar titta, men jag slåss om alla positioner där jag är istället. Det är en eller två poäng. Där har ni. Ja, var med, ligg i gruppen. Ni behöver inte stressa än. Nu trycker ni med Arian där bak och försöker gå igenom. Kom igen nu. Bra, nu trycker vi på. Hårdare. Har ni tryckt med Arian, men så är det lika bra att trycka och köra nu direkt. Det är ingen vila. Kom igen nu. Håll in. Hela vägen. Kom igen nu. Kom igen, Mattias. Kom igen, jag stig. Det var där. Inte slå. Kom igen, Janne. Hela vägen. Kom igen nu. Där har ni. Kom igen nu. Boom. Kom igen nu. Ah, helvete. Aldrig mer. Riktigt. Kom igen nu. Riktigt jäkla bra. Grymfört. Ja. Sorry. Det är fantastiskt kämpat. Hur gick det? Nu har det inte på inget fall. 4 av Jarlstig kanske. 6 ja, på... Wahlbeck. Wahlbeck. Janne var där med och Christa också. Runt topp 10. Ja. Ja, för fan, man kunde fått en jävla ärojärn på hela lopp. Det är fantastiskt. Du har 4-5 eller vad är det här? Någon till jag skulle också. 4-5 går dit. Då är du med. Ja. Jag låg ju först alltså. När spurten drog igång, men de har haft den här och så. Det är grym, Janne. Bra stört allihop. Grymt. Det gick bra mycket hårdare än jag trodde. Jaha. Jag gillar inte den där början, så jag fann ligga 400 fram till första kom. Ja. Och sen när jag tog det liksom halvlugnt till sprinten, så då strax det. Den andra backen var väl ganska snäll ändå. Det första krönet var ju hårt. Det är fruktansvärt tungt med fötterna. Det gick bara på en del, så att det var fruktansvärt. Robin, han som Wall är den enda duktiga spurtaren i din grupp. Ja, han är riktigt duktig. Jag tar hans hjul då. Där kör du. Ja, kom igen nu, Robin.
Vi drog i fatten där engelsmannen, va? Ja. Och ettan kommer garanterat diskad, troligtvis tvåan också. Ja, det är bra. 4,6 höllan. Nu har... Nu ska vi se, Robin ska fixa. Hej Robin! Där har du Robin. Kom igen nu Robin. Sända in Robin. Snyggt, kom igen nu, där har du Robin. Ja, bästa tiden. Kom igen. Kom igen Robin, kom igen. Öka. En mål. Yes, snygg seger. Och Lans, jag ser inte vilken plats du fightar som. 70. Yes. Du tog jättemycket poäng i första sprinten. Det är så lustigt, man har ett svårt koll på det här. Det här mycket primes och sånt. Det spelar ingen roll vart man kommer imorgon. Man kan plocka poäng ändå. Ja, man kan vinna. Jaha. Nej, spurten har slutit lite hårt, fy fan. Man skulle kunna ha Robin med en lead-out. Bara vila sig mellan sprinterna. Och så har han fräscha ben. Så var det inte. Kör du slut på dig? Kör du slut på dig på kommet där? Vad sa du? Var kom du på kommet? Första eller andra? Andra och jag tror jag var nia. Ja. Han är grymt nia också. Fan vad de körde då. Ja. Jag tog slut sista tredjedelen. Ja, jag hade inte benen där. Jag bara led. Han gick för hårt innan så man var ju allbränd när man gick in i backen. Ja, liksom det liksom var så nära. Ja. Den före liksom, så man var ju... Pulsen var ju på max nästan när han gick in. Johan har inte riktigt återhämtat mig från kom 1 till 14, så jag gick all in där. Ja, det är bra. Johan, om du tar en av dem så kommer du få en poäng. Ja, det är värt det. Då kör vi, Johan. Det är viktigt nu. Fan, Johan har ingen spurt alls knappt. Han har 7 watt per kilo som spurt. Kolla din stream här. Här ska vi se. Britten ligger på 10 watt per kilo i max sprint, så att du har det här. Men det räcker att du slår en av dem så är det samma poäng. Morell blir diskad. Men den som tvåa kanske också. Första 20 gick ju snabbast. Ja. Tack så mycket alla som kollade och heja. Fan vad tufft det var. Ja, fy fan. Jävla. Italiens linsen har ju inte att leka med. Nej. Sen kom backen direkt efter bron där. Det var ju, så fick man ju gå hårt bara för att inte åka av. Häng i här nu, Johan Sara. Häng i nu. Kom igen, Johan. Tryck någon sekund till så är du förbi här nu. Gutt, nu har han släppt spanjoren. Där har du. Johan. Bra. Vilken spurt du lägger av. Fantastiskt. Ut, Johan. Det var det lätt. Johan. Det här blir ju en fastest time också. Kom igen nu. Riktigt snyggt avslutat, Johan. Vilket brutalt lopp.
fruktansvärt var det. Ja, det var ju hårdast. Mina lungor ville hoppa över kroppen. Ja, fan, men det är inte ofta man har ont i halsen efter floppen. Det var tur man inte skröt innan stacks i alla fall. Till de andra. Jag var sugen såhär, nu möter ni de bästa i Sverige. Va? Ni möter de bästa från andra länder också.